Lektion 1. Stängning av stormarknad. Anna, hörde du det? Stormarknaden är stängd idag. John, det är obekvämt. Hur ska vi få mat? Jag är inte säker. Kanske kan vi prova en annan butik eller beställa online. Ja, det kan vara ett alternativ. Vi bör kontrollera om några närliggande butiker är öppna. Bra idé. Vi kan också se om det finns några bondemarknader i området. Det är ett bra förslag. De har ofta färska råvaror och andra väsentligheter. Låt oss göra lite forskning och hitta det bästa alternativet för idag. Håller med. Vi måste vara resursfulla och hitta en lösning. Absolut. Det kan vara lite av en utmaning, men vi klarar oss. Lektion 2. Håll dig i form. Anna, hur håller du dig i form? John, jag tränar regelbundet. Det hjälper mig att hålla mig frisk och energisk. Det är jättebra. Vilken typ av övningar gör du? Jag tycker om en blandning av cardio, styrketräning och yoga. Det är inspirerande. Jag borde inkludera mer fysisk aktivitet i min rutin. Definitivt. Hitta något du tycker om, oavsett om det är att jogga, dansa eller spela en sport. Jag ska ge det ett försök. Tack för råd, Anna. Du är välkommen, John. Att ta hand om våra kroppar är viktigt. Lektion 3. Affärsidéer. Anna, ditt engagemang för ditt företag är inspirerande. Har du några specifika idéer? John, jag har funderat på att utöka min produktlinje och erbjuda anpassningsalternativ. Det låter lovande. Kunderna älskar personliga produkter. Ja, det ger en unik touch och gör shoppingupplevelsen mer minnesvärd. Har du funderat på att samarbeta med lokala konstnärer eller designers? Det är en bra idé. Det skulle ge nya perspektiv och stödja samhället. Jag är säker på att det skulle locka fler kunder och öka ditt varumärke. Jag kommer att utforska det alternativet ytterligare. Tack för förslaget, John. Lektion 4. Löneförhandling. Anna, jag hörde att du förhandlar om din lön. Lycka till, du fick det här. Tack, John. Det är lite nervöst, men jag är säker på mina färdigheter. Kom ihåg att lyfta fram dina prestationer och det värde du tillför företaget. Absolut. Jag kommer att se till att presentera ett starkt argument under förhandlingarna. Var inte rädd för att be om vad du förtjänar. Du har arbetat hårt för det. Jag uppskattar uppmuntran, John. Jag ska göra mitt bästa. Lektion 5. Begagnad shopping. Anna, jag hittar alltid unika föremål i begagnade butiker. Det är så kul. Jag håller med, John. Secondhandbutiker och vintagebutiker har ofta dolda skatter. Det är som att åka på en skattjakt. Du vet aldrig vad du kommer att upptäcka. Och det bästa är att det är hållbart och budgetvänligt. Absolut. Det är en win-win situation för både miljön och våra plånböcker. Jag älskar spänningen att hitta något speciellt och ge det ett nytt liv. Det är ett bra sätt att lägga till karaktär i våra hem och garderober.
Lektion 6. Hyresförfrågan. Anna, jag hittade en bra lägenhet. Den har 2 sovrum. Det är bekvämt. John, det låter lovande. Hur mycket är hyran? Jag är inte säker än. Jag behöver kontakta hyresvärden för mer information. Det är en bra idé. Vi bör samla alla detaljer innan vi fattar ett beslut. Absolut. Jag kommer att nå ut och fråga om hyran och eventuella extra kostnader. Låt oss jämföra det med andra alternativ och se vad som fungerar bäst för oss. Håller med. Vi måste också ta hänsyn till vår budget och platsen. Lektion 7. Dela erfarenheter. Anna, jag har en bra idé. Vi kan jämföra erfarenheter senare. John, det låter som en plan. Det skulle vara intressant att lära av varandra. Absolut. Vi kan dela med oss av det vi har lärt oss och få nya insikter. Det är ett bra sätt att växa och förbättra i olika aspekter av våra liv. Jag ser fram emot vårt samtal. Vi kommer att ha så mycket att diskutera. Definitivt. Låt oss schemalägga en tid för att komma ikapp och dela våra erfarenheter. Lektion 8. Smart shopping. Anna, jag märkte att du fick fantastiska erbjudanden på din senaste shoppingresa. Det är smart. John, tack. Jag åkte under vardagar då det vanligtvis finns rabatter. Det är en smart strategi. Behöver du hjälp med att hitta de bästa erbjudandena? Jag klarade mig bra, men jag uppskattar ditt erbjudande. Kanske nästa gång. Säker. Låt mig veta om du någonsin behöver hjälp. Smart shopping sparar pengar. Absolut. Att vara uppmärksam på försäljning och kampanjer kan göra stor skillnad. Lektion 9. Brådskande situation. Anna, se upp. Stoppa bilen. John, vad är det för fel? Varför måste vi sluta? Se upp. Det är något mitt på gatan. Vi måste undvika det. Åh nej, jag ser det nu. Tack för att du varnade mig, John. Jag ska stoppa bilen. Bra jobbat, Anna. Säkerheten kommer först. Låt oss hitta en alternativ väg. Håller med. Vi kommer att klara oss så länge vi är vakna och försiktiga. Lektion 10. Flexibel utcheckningstid. Anna, jag brukar checka ut vid middagstid, men vi kan ordna en senare tid för dig. John, det skulle vara till hjälp. Jag har några ärenden att springa på morgonen. Inga problem. Vi kan vara flexibla med utcheckningstiden för att passa ditt schema. Tack, John. Jag uppskattar din förståelse. Vi är här för att göra din upplevelse så bekväm som möjligt. Det är bra kundservice. Jag ska meddela dig den exakta tiden jag kommer att vara tillgänglig. Lektion 11. Strö på toppen. Anna, jag hittade ett nytt recept. Det ser utsökt ut. Jag är glad att prova det. Låter jättebra, John. Vad är den speciella ingrediensen? Receptet föreslår att man strö hackade mandlar ovanpå. Det lägger till en fin krunk. Jag är säker på att det kommer att förbättra smaken. Jag kan inte vänta med att smaka på det. Låt oss göra det tillsammans.
Vi kan njuta av maträtten och dela våra tankar. Det är en fantastisk idé. Att laga mat tillsammans är alltid roligt och givande. Lektion 12. Ha en bra resa. Anna, jag hörde att du ska resa. Jag hoppas att du har det bra. Tack, John. Jag ser verkligen fram emot det. Behöver du mer hjälp med dina förberedelser? Jag tror att jag har allt täckt, men jag uppskattar ditt erbjudande. Okej, ha en säker resa och njut av varje ögonblick. Jag ska. Vi kommer ikapp när jag kommer tillbaka och jag delar med mig av mina erfarenheter. Lektion 13. Fruktansvärd ventilation. Anna, jag har märkt att ventilationen i vårt rum är hemsk. Ja, det har varit ganska täppt på sistone. Vi borde göra något åt det. Jag håller med. Kanske kan vi öppna fönstren oftare eller använda en fläkt. Det kan bidra till att förbättra luftflödet. Vi bör också kontrollera om det finns någon blockering. Bra idé. Låt oss hitta en lösning för att göra vårt rum bekvämare. Lektion 14. Produktivitetsteknik. Anna, jag lärde mig om en produktivitetsteknik idag. Verkligen. Vad heter det, John? Det kallas Pomodoro-tekniken. I grund och botten arbetar du i 25 minuter utan några distraktioner och tar sedan en kort paus. Det låter intressant. Det kan hjälpa oss att hålla fokus och hantera vår tid effektivt. Exakt. Vi kan prova det och se om det förbättrar vår produktivitet. Låt oss ge det en chans och se hur det fungerar för oss. Lektion 15. Spara utrymme och minimera rinkor. Anna, jag lärde mig ett packningstips som kan vara användbart för vår nästa resa. Vad är tipset, John? Istället för att fälla kläder kan du rulla dem för att spara utrymme och minimera rinkor. Det är en smart idé. Det kan hjälpa oss att få plats med fler saker i vårt bagage. Det är en effektiv teknik. Låt oss prova och se om det fungerar bra för oss. Håller med. Att packa effektivt kan göra stor skillnad när du reser. Lektion 16. Kostnadsöverväganden. Anna, har du tänkt på kostnaden? Det kommer inte att finnas några extra avgifter, eller hur? John, oroa dig inte. Jag har noggrant granskat budgeten, och det kommer inte att bli några oväntade utgifter. Det är lugnande. Det är viktigt att hålla sig till vår ekonomiska plan och undvika onödiga kostnader. Absolut. Vi måste vara uppmärksamma på våra utgifter och fatta välgrundade beslut. Låt oss prioritera valuta för pengarna och se till att vi får ut det mesta av våra resurser. Håller med. Genom att vara medvetna om våra utgifter kan vi uppnå våra mål utan att anstränga vår ekonomi. Lektion 17. Förbättra kläder. Anna, jag vill ha något som matchar min personlighet och förbättrar mina kläder. John, har du funderat på att accessoera med statement-bitar eller prova olika färgkombinationer? Det är ett bra förslag. Jag vill att min stil ska återspegla vem jag är och göra ett bestående intryck. Att experimentera med tillbehör och färger kan lägga till den extra touch av unikhet till dina kläder. Det är spännande att tänka på möjligheterna. Jag ska utforska olika alternativ och se vad som fungerar bäst för mig.
Kom ihåg att förtroende är nyckeln. Bär det som får dig att känna dig bekväm och visar din individualitet. Lektion 18. Gradvis ökande tid. Lektion Anna, 18. kortare sessioner Gradvis och gradvis ökande öka tid. tiden. Okej, jag ska ge dig en chans. Några tips. John, börja med en hanterbar varaktighet och lägg gradvis till några minuter varje dag. Det låter genomförbart. Jag vill bygga en konsekvent rutin utan att överväldiga mig själv. Att ta små steg och ha tålamod med dig själv är nyckeln. Fira framsteg längs vägen. Jag sätter upp uppnåeliga mål och spårar mina framsteg. Det är viktigt att ha en positiv inställning under hela processen. Absolut. Kom ihåg att det inte handlar om perfektion utan om kontinuerlig förbättring och personlig tillväxt. Lektion 19. Kolla in badrummet. Anna, medan du tittar på badrummet, jag sköter köket. Okej. Låter bra. Jag kommer att vara noggrann med att bedöma badrummets skick och notera allt som behöver uppmärksamhet. Tack för att du delade upp uppgifterna. Det är mer effektivt och hjälper oss att upprätthålla ett rent och organiserat hem. Vi är ett fantastiskt team. Genom att dela upp ansvaret kan vi hantera hushållssysslor mer effektivt. Låt oss se till att både kök och badrum är i toppform för våra gäster. Uppmärksamhet på detaljer är nyckeln. Absolut. Ett rent och välskött hem skapar en välkomnande miljö för alla. Lektion 20. Diskutera vidare nästa vecka. Anna, bra. Jag ska titta på det. Och vi kommer att diskutera vidare nästa vecka. Det låter som en plan. Ta dig tid att samla in nödvändig information, så kan vi utforska ämnet mer detaljerat senare. Absolut. Det är viktigt att ha välinformerade diskussioner och fatta välgrundade beslut. Jag ser fram emot vårt samtal nästa vecka. Ha en produktiv forskningsprocess. Jag kommer att se till att vara förberedd med mina resultat och eventuella frågor jag kan ha. Låt oss få ut det mesta av vår diskussion. Lektion 21. Det är fantastiskt. Anna, det är fantastiskt. Har du spelat länge? John, ja, jag har spelat piano i flera år nu. Det är en passion för mig. Det är imponerande. Musik är en sådan vacker konstform. Jag beundrar ditt engagemang. Tack, John. Det ger mig glädje och hjälper mig att uttrycka mig. Spelar du några instrument? Tyvärr spelar jag inga instrument, men jag uppskattar och tycker om att lyssna på musik. Det är helt bra. Musik kan uppskattas på många sätt. Det är ett universellt språk. Lektion 22. Besöka familjen. Anna, ja, jag ska besöka min syster. Vad sägs om dig? John, jag planerar att besöka mina föräldrar i helgen. Det var ett tag sedan jag senast såg dem. Familjetiden är dyrbar. Jag är säker på att de kommer att bli glada över att ha dig där. Jag ser fram emot att spendera kvalitetstid med dem och komma ikapp med alla de senaste nyheterna. Det är viktigt att prioritera våra nära och kära och skapa varaktiga minnen med dem. Absolut. Familjeband är ovärderliga, och dessa stunder tillsammans är verkligen speciella.
Lektion 23. Smart beslutsfattande. Anna, med mitt beslutsfattande, det är smart. Vilka märken överväger du? John, jag undersöker olika märken som överensstämmer med mina värderingar och erbjuder kvalitetsprodukter. Det är viktigt att göra välgrundade val och stödja varumärken som delar våra principer. Jag håller med. Jag letar efter varumärken som prioriterar hållbarhet, etiska metoder och innovation. Det är lovvärt. Genom att välja medvetet kan vi bidra till en bättre framtid. Absolut. Det handlar om att göra en positiv inverkan med våra konsumentval. Lektion 24. Tilldela tid för att varva ner. Anna, tilldela minst en timme. Det är ett bra sätt att varva ner. Något du föreslår. John, ta en promenad i naturen, läsa en bok eller öva mindfulness kan vara bra sätt att koppla av. Låter som underbara idéer. Jag vill hitta aktiviteter som hjälper mig att ladda och rensa mitt sinne. Att engagera sig i hobbyer eller aktiviteter som ger dig glädje och fred kan vara otroligt föryngrande. Jag kommer att se till att prioritera egenvård och ägna tid att varva ner. Det är viktigt för det allmänna välbefinnandet. Absolut. Att ta hand om dig själv gör att du kan visa dig som ditt bästa jag på alla livsområden. Lektion 25. Bra kläder idag. Anna, de går bra med den svarta skjortan. Perfekt. Vi hittade båda snygga outfits idag. Låto. John, ja. Låt oss göra en snygg entré vart vi än är på väg. Förtroende är nyckeln. Absolut. När vi mår bra i det vi bär påverkar det positivt vårt övergripande beteende. Att klä sig bra påverkar inte bara hur andra uppfattar oss utan ökar också vårt eget självförtroende. Låt oss rocka våra kläder och göra ett uttalande. Moden kan vara en form av självuttryck. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss omfamna våra unika stilar och njuta av dagen med känsla. Lektion 26. Professionell och polerad klädsel. Anna, jag har valt en professionell och polerad klädsel. Det är viktigt att göra ett gott intryck. John, absolut. Att klä sig professionellt visar respekt och kan positivt påverka hur andra uppfattar oss. Jag tror att det förmedlar kompetens och professionalism. Det är viktigt för olika situationer. Att klä sig på lämpligt sätt för tillfället kan ge oss självförtroende och hjälpa oss att känna oss förberedda. Ja, en väl sammansatt outfit kan göra en betydande skillnad i vårt övergripande uppförande. Låt oss se till att vi presenterar oss på bästa möjliga sätt och lämnar ett bestående intryck. Lektion 27. Mångsidiga och lätta att stila bobfrisyrer. Anna, bobfrisyrer är ganska populära. De är mångsidiga och lätta att styla. John, du har rätt. Bobs erbjuder en rad stylingalternativ och kan passa olika ansiktsformer. Jag har lagt märke till att de kan bäras raka, vågiga eller till och med extra struktur. Det är imponerande. Absolut. Bobs är lätta att underhålla men ändå eleganta, vilket gör dem till ett populärt val för många. Det är fantastiskt att ha en frisyr som möjliggör mångsidighet och enkel styling. Låt oss omfamna bobtrenden och ha kul att experimentera med olika utseende.
Lektion 28. Oro över försämrad hälsa. Anna, vad har stört dig? Deras hälsa försämras, och jag är inte säker på vad jag ska göra. John, jag förstår dina bekymmer. Det är oroande att bevittna nära och kära som står inför hälsoutmaningar. Jag vill stödja dem, men jag är osäker på det bästa sättet. Det är en svår situation. Det är viktigt att erbjuda emotionellt stöd och uppmuntra dem att söka läkarvård. Ja, att vara där för dem och hjälpa dem att navigera i sjukvården kan göra skillnad. Låt oss göra vårt bästa för att ge komfort och hjälpa dem att hitta nödvändiga resurser. Lektion 29. Omfamna risker för personlig tillväxt. Anna, du har rätt. Jag borde inte vara rädd för att ta risker. Att ta risker kan leda till personlig och professionell tillväxt. John, absolut. Att kliva ut ur våra komfortzoner kan öppna dörrar till nya möjligheter. Jag har insett att det att spela säkert kan begränsa vår potential. Det är viktigt att ta till sig utmaningar. Att ta beräknade risker kan leda till värdefulla erfarenheter och hjälpa oss att upptäcka våra verkliga förmågor. Låt oss vara djärva, möta våra rädslor och omfamna det okända. Tillväxten ligger ofta utanför våra komfortzoner. Jag håller med. Låt oss uppmuntra varandra att ta risker och driva våra passioner med mod. Lektion 30. Fördjupning i lokal kultur och säkerhetsproblem. Anna, kontakta lokalbefolkningen och fördjupa dig i kulturen. Det är en berikande upplevelse. John, jag förstår värdet av kulturell nedsänkning, men jag är lite bekymrad över säkerhet. Det är viktigt att prioritera säkerheten när man utforskar nya platser. Vi kan undersöka och vara vaksamma. Ja, att samla in information om destinationen och följa lokala riktlinjer kan minska riskerna. Låt oss hitta en balans mellan utforskning och att säkerställa vårt välbefinnande. Säkerhet bör prioriteras. Absolut. Genom att vara försiktiga och medvetna kan vi få meningsfulla upplevelser samtidigt som vi håller oss säkra. Lektion 31. Potluckplanering. Anna, till potluck runt 10 vänner och familjemedlemmar har bekräftat hittills. John, det är underbart. Vi bör planera menyn och delegera rätter för att göra det enklare. Håller med. Låt oss skapa en lista över aptitretare, huvudrätter och desserter för att säkerställa variation. Vi kan också överväga eventuella kostbegränsningar och preferenser när vi bestämmer menyn. Ja, att tillgodose allas behov är viktigt. Det kommer att göra evenemanget roligare för alla. Låt oss skapa ett delat dokument där gästerna kan registrera sig för specifika rätter de vill ta med sig. Det är en bra idé. Det hjälper oss att undvika dubbla rätter och säkerställa en väl avrundad måltid. Lektion 32. Upplevelse av fisk- och skaldjursrestaurang. Anna, du har det. Vi gick till en liten fisk- och skaldjursrestaurang vid hamnen. John, låter härligt. Hur var upplevelsen? Jag tycker om att prova nya platser. Atmosfären var charmig och personalen var uppmärksam. Det bidrog till den totala njutningen. Det är underbart att höra. Vad sägs om maten? Var det lika bra som recensionerna? Absolut. Skaldjur var färska och smakerna var exceptionella.
Det överträffade våra förväntningar. Jag är glad att vi försökte det. Att utforska nya restauranger är alltid ett härligt äventyr. Lektion 33. Utforska Mexiko. Anna, har du någonsin funderat på att besöka Mexiko? John, faktiskt, jag har funderat på det nyligen. Vad är det som är så speciellt med Mexiko? Anna, Mexiko erbjuder en rik blandning av kultur, historia och naturlig skönhet. John, det låter fascinerande. Jag är särskilt intresserad av att utforska de historiska platserna. Finns det några andra anmärkningsvärda attraktioner? Anna, definitivt. Mexico City, huvudstaden, har många ikoniska landmärken som Metropolitan Katedral. John, jag har hört talas om det läckra mexikanska köket. Jag skulle gärna prova äkta tacos och guacamole. Några rekommendationer? Anna, du borde definitivt prova gatamat i Mexiko. Tacos al pastor och churros är populära val. Lektion 34. Prisvärda vinterrockalternativ. Anna, instämmer. Vi vill inte bryta banken på en vinterrock, men vi behöver fortfarande kvalitet. John, du har rätt. Det är viktigt att hitta en balans mellan överkomliga priser och hållbarhet. Vi bör överväga att leta efter rabatter eller försäljning i välrenommerade butiker för att få de bästa erbjudandena. Dessutom kan forskning om olika märken och läsa kundrecensioner hjälpa oss att fatta ett välgrundat beslut. Låt oss fokusera på att hitta en kappa som uppfyller våra behov utan att kompromissa med värme och stil. Absolut. Med lite noggrann sökning hittar vi en bra vinterrock inom vår budget. Lektion 35. Implementera organisationstips. Anna, jag borde definitivt implementera det. Några andra organisationstips du skulle föreslå? John, att skapa en att göra-lista och prioritera uppgifter kan hjälpa dig att hålla dig organiserad och fokuserad. Det är en bra idé. Att dela upp större uppgifter i mindre, hanterbara kan också vara till hjälp. Dessutom kan rensning av arbetsytan regelbundet förbättra produktiviteten och minska distraktioner. Jag börjar implementera dessa tips direkt. Det är dags att bli organiserad och bli mer effektiv. Bra att höra. Små förändringar kan göra stor skillnad i att hålla sig organiserad och minska stress. Lektion 36. Leveranstid för paket. Anna, det tog timmar att hitta den och leverera den till mitt hotell. Det är lång tid att vänta. John, det kan vara frustrerande. Hade du några uppdateringar om var den befinner sig under processen? Tyvärr, nej. Spårningsinformationen var inte särskilt detaljerad, så jag lämnades i mörkret. Det är en besvikelse. Jag hoppas att leveranstjänsten förbättrar deras kommunikation i framtiden. Håller med. Tydliga och snabba uppdateringar skulle göra vänteprocessen mer hanterbar. Lektion 37. Komma igång. Anna, förstod. Låt oss komma igång nu. Vi har redan slösat bort tillräckligt med tid. John, jag håller helt med. Förhalning hjälper oss inte att uppnå våra mål. Vi måste prioritera och vidta åtgärder för att göra framsteg. Det är dags att få saker gjorda. Absolut. Låt oss ta itu med uppgifterna och närma oss våra önskade resultat.
Lektion 38. Avlämning över natten. Anna, du behöver bara fylla i ett formulär kvällen innan och lämna in ditt paket. John, det låter bekvämt. Det är fantastiskt att ha ett problemfritt alternativ för att skicka paket. Ja, det sparar tid och ansträngning. Dessutom är det lugnande att veta att det är omhändertaget. Det är en tjänst som säkerställer smidig överföring av objekt utan några komplikationer. Lektion 39. Tomatsås och basilika. Anna, kanske lite tomatsås och basilika skulle förbättra smaken på skålen. John, det är en bra idé. Kombinationen av tomatsås och basilika är en klassisk parning. Det lägger till ett friskt och aromatiskt element i skålen, vilket höjer den övergripande smaken. Absolut. Tomaternas livfulla smaker och den doftande basilikan kompletterar varandra perfekt. Lektion 40. Stör ej. Anna, Lektion 40. mitt rum. Stör Ja, ej. det stämmer. Det informerar personalen att inte komma in i ditt rum. John, det är viktigt att ha integritet och oavbruten tid i ditt eget utrymme. Absolut. Skylten stör ej säkerställer att ditt personliga utrymme förblir ostört. Det är ett enkelt sätt att sätta gränser och skapa en lugn miljö under din vistelse. Lektion 41. Koncis och livlig. Anna, låt oss ha kortfattade och livliga samtal. Det förbättrar kommunikationen. Bra idé. Korta meningar håller konversationer engagerande. Tydliga idéer. Undvik förvirring. Absolut. Låt oss öva kortfattade, livliga samtal. Förbättrar förståelsen. Främjar effektiv dialog. Exakt. Engagerande utbyten främjar bättre anslutningar. Exakt. Låt oss fortsätta förbättra vår kommunikationsförmåga. Lektion 42. Glömt lådans nummer. Anna, jag glömde lådans nummer. Inga problem. Kontakta rederiet. Borde ha skrivit ner det. Hämta lådans nummer. Slutföra fraktprocessen. Lärdom. Var mer organiserad nästa gång. Absolut. Uppmärksamhet på detaljer är avgörande. Exakt. Låt oss se till att vi har all nödvändig information. Lektion 43. Välja specialpapper. Anna, jag tycker om att välja specialpapper. Lägger till en personlig touch till korrespondens. Det visar omtänksamhet och omsorg. Absolut. Låt oss fortsätta välja unika brevpapper. Höjer brevskrivningsupplevelsen. Exakt. Låt oss göra våra brev mer minnesvärda. Jag håller med. Låt oss investera tid i att välja specialpapper. Lektion 44. Undvik överdelning på sociala medier. Anna, vi bör undvika överdelning på sociala medier. Skyddar vår integritet och säkerhet. Medveten delning. Upprätthålla online-säkerhet. Absolut. Balansera delning med försiktighet. Exakt. Låt oss vara uppmärksamma på vår online-närvaro.
Vi måste prioritera vår integritet och säkerhet. Jag håller med. Låt oss vara ansvariga för vår användning av sociala medier. Lektion 45. Detaljerad storleksinformation. Anna, webbplatsen hade detaljerad storleksinformation. Säkerställer korrekt passform för onlineköp. Sparar returer av dåligt passande artiklar. Absolut. Använd storleksinformation för exakta inköp. Exakt. Låt oss fatta välgrundade köpbeslut. Vi kan undvika onödigt krångel och besvär. Jag håller med. Låt oss vara uppmärksamma på storleksdetaljer. Lektion 46. Trevliga plotvridningar. Anna, berättelser med roliga plotvridningar är fascinerande. De håller oss engagerade och gissade. Överraskande och fängslande berättelser. Absolut. Låt oss utforska fler sådana historier. Det ger spänning till läsupplevelsen. Exakt. Låt oss dyka in i fängslande plotvridningar. Jag håller med. Låt oss hitta historier som håller oss på tårna. Lektion 47. Kopplade husdjur för säkerhet. Anna, husdjur måste vara i koppel hela tiden. Säkerställer deras säkerhet och förhindrar olyckor. Ansvarsfullt husdjursägande. Absolut. Behåll kontrollen och förhindra incidenter. Det är nödvändigt för deras välbefinnande. Exakt. Koppel skyddar dem och andra. Jag håller med. Låt oss prioritera deras säkerhet med koppel. Lektion 48. Betydelsen av stretching. Anna, sträcker du dig före och efter träning? Ja, stretching är avgörande för förebyggande av skador. Värm upp och kyla ner övningar. Absolut. Det förbereder och slappnar av våra muskler. Det är underbart att höra. Jag kommer också att inkludera stretching. Exakt. Det är viktigt för en väl avrundad fitnessrutin. Jag håller med. Låt oss prioritera stretching för bättre träningspass. Lektion 49. Kostnadseffektiv kollektivtrafik. Anna, jag funderade på att använda kollektivtrafik. Det är mer kostnadseffektivt. Sparar pengar på bränsle och parkeringsavgifter. Effektiv och ekonomisk transport. Absolut. Använd kollektivtrafik för överkomliga priser. Det är ett praktiskt val. Exakt. Tänk på de ekonomiska fördelarna med kollektivtrafik. Jag håller med. Låt oss utforska bekvämligheten med att använda den. Lektion 50. Shoppinginbjudan. Anna, jag ska shoppa senare. Vill du följa med mig? Säker. Jag skulle gärna gå med dig. Att shoppa tillsammans är roligare. Absolut. Låt oss ha en rolig shoppingresa. Det är fantastiskt att ha sällskap. Exakt. Låt oss shoppa och ha det bra. Jag håller med. Låt oss njuta av vår shoppingutflykt tillsammans. Lektion 51.
organisera vårt lagringsutrymme. Anna, vi måste organisera vårt lagringsutrymme. Håller med. Låt oss rensa upp och skapa ett effektivare system. Vi kan donera eller sälja saker som vi inte längre behöver. Absolut. Det är vårt nöje att hjälpa dig. Tack så mycket. Låt oss utnyttja vår lagring bättre. Lektion 52. Europa är stort och mångsidigt. Anna, Europa är känt för sin rika historia. Ja, det är fascinerande. Historiska platser fängslar mig. Slotten och gamla ruiner är otroliga. Absolut. Jag vill utforska så många som möjligt. Låt oss planera en resa för att besöka några historiska landmärken. Lektion 53. Presentkort. Anna, jag fick ett gratis presentkort. Det är jättebra. Eventuella villkor. Nej, det är gratis. Observera dock att det kan vara föremål för begränsningar. Förstått. Låt oss se till att läsa det finstilta. Absolut. Vi kommer att vara medvetna om eventuella begränsningar. Lektion 54. Håll dig till min budget. Anna, jag lyckades hålla mig till min budget den här månaden. Det är imponerande. Hur mycket spenderade du? Cirka $50. Jag följde mina utgifter noggrant. Bra gjort. Jag spenderar alltid för mycket. Jag borde lära av dig. Det handlar om planering och disciplin. Lektion 55. Besök museet. Anna, ska vi besöka museet på en vardag? Ja, vardagar är i allmänhet mindre trånga. Det är en bra idé. Vi kan undvika långa köer. Absolut. Vi kommer att få en roligare upplevelse. Låt oss planera vårt besök för en vardag då. Lektion 56. Så många alternativ. Anna, det finns så många alternativ för middag ikväll. Det är sant. Vi kan prova en ny restaurang eller laga mat hemma. Det är bekvämt att vi har många val i närheten. Absolut. Några favoritkök eller rätter? Jag är på humör för lite mexikansk mat. Det låter gott. Låt oss gå till den mexikanska restaurangen i centrum. Bra idé. Jag gör en reservation för oss. Lektion 57. Mina hobbyer. Anna, jag är glad att skapa ett speciellt utrymme för mina hobbyer. Det är underbart. Vilken typ av utrymme planerar du? Jag vill inrätta ett hemmakontor och en liten verkstad. Det låter perfekt. Du kommer att ha ett särskilt område för arbete och projekt. Ja, det hjälper mig att hålla mig organiserad och fokuserad. Jag kommer att börja med det i helgen. Vi kan göra det funktionellt och inspirerande. Lektion 58. Tålamod är nyckeln med husdjur. Anna, vår nya valp är ganska energisk. Ja, valpar kan vara fulla av energi. Tålamod är nyckeln. Jag försöker träna honom, men det är utmanande ibland. Det tar tid och konsistens. Oroa dig inte, du kommer dit. Jag uppskattar lugnet.
Vi kommer att fortsätta arbeta med honom. Kom ihåg att belöna gott beteende och ha tålamod med processen. Lektion 59. Spela gitarr. Anna, jag började spela gitarr nyligen. Det är fantastiskt. Hur kom du in i det? Väl, min pappa brukade spela, så han lärde mig några ackord. Det är ett bra sätt att börja. Tycker du om att spela? Absolut. Det är ett kreativt utlopp och ett sätt att koppla av. Fortsätt öva, och du kommer att bli ännu bättre med tiden. Lektion 60. Jag ber om ursäkt för översynen. Anna, jag ber om ursäkt för försummelsen. Vad hände? Jag glömde att begära extra handdukar till vårt rum. Det är okej. Jag kommer att få extra handdukar skickade till ditt rum. Tack för att du tog hand om det. Jag uppskattar din hjälp. Du är välkommen. Njut av din vistelse. Lektion 61. Uppslukande upplevelse. Anna, jag hade chansen att prova det en gång. Det var en uppslukande upplevelse. Det låter spännande. Vad var det? Virtual reality-spel. Grafiken och interaktionen var otrolig. Det måste ha varit spännande. Jag skulle gärna ge det ett försök någon gång. Det är definitivt värt att uppleva. Låt oss planera ett besök i en VR-arkad. Lektion 62. Hitta jordnötter. Anna, vet du var jag kan hitta jordnötter i butiken? Visst, de är igång nära apelsinerna. Bra att veta. Jag åker dit och tar en väska. Glöm inte att kolla efter något specifikt märke eller typ du föredrar. Tack för vägledningen. Jag hittar dem lätt nu. Lektion 63. Välja återanvändbara väskor. Anna, vi bör överväga att använda återanvändbara påsar istället för plast. Det är en bra idé. Det är ett enkelt sätt att minska vår miljöpåverkan. Absolut. Vi kan ta med våra egna väskor när vi handlar. Det är en liten förändring som kan göra stor skillnad på lång sikt. Låt oss göra det till en vana och sprida ordet till våra vänner. Lektion 64. Bekvämlighet och natursköna resor. Anna, jag tror att det skulle vara bekvämare att ta tåget. Vad syftar du på? Vår kommande resa. Det är också en naturskön resa. Det är vettigt. Vi kan undvika trafik och njuta av utsikten längs vägen. Dessutom får vi mer utrymme att koppla av och flytta runt. Låt oss boka tågbiljetterna och göra vår resa bekväm. Lektion 65. Elegant och bekväm klädsel. Anna, jag vill ha något elegant och bekvämt att bära. Vad är tillfället? Vi ska på cocktailparty nästa vecka. En knälång klänning kan vara ett perfekt val för dig. Det låter idealiskt. Jag ska börja leta efter en online. Tänk på den färg och stil som passar dig bäst. Jag ska. Tack för förslaget. Lektion 66. Perfekt väder. Anna, hur var vädret idag?
Hade du tur med solsken? Ja, vädret var fantastiskt. Inte ett moln på himlen. Det är fantastiskt. Det måste ha varit en vacker dag. Det satte mig definitivt på gott humör. Jag njöt av att vara ute. Jag är glad att du hade en så trevlig dag. Perfekt väder kan göra skillnad. Lektion 67. Förbättrad lycka och produktivitet. Anna, jag känner mig mycket gladare och lugnare nu. Och överraskande har min produktivitet också ökat. Det är underbart att höra. Vad ledde till dessa positiva förändringar? Jag började öva mindfulness och införliva pauser i min arbetsrutin. Det är fantastiskt hur små justeringar kan ha stor inverkan på vårt välbefinnande. Verkligen. Att ta hand om vår mentala hälsa är avgörande för övergripande framgång. Lektion 68. Utforskning av online-shopping. Anna, ja, jag har bläddrat igenom olika onlinebutiker också. Vad letar du efter? Jag försöker hitta ett par nya löparskor. Ta dig tid och jämför priser och recensioner innan du fattar ett beslut. Jag ska. Det är bekvämt att ha så många alternativ tillgängliga till hands. Lektion 69. Tveksamhet i hållbarhet. Anna, det handlar om hur vissa länder fortfarande tvekar att anta hållbara metoder. Ja, det är viktigt att prioritera miljön och arbeta för en grönare framtid. Vi bör fortsätta att öka medvetenheten och uppmuntra till positiv förändring. Absolut. Varje litet steg räknas mot en mer hållbar värld. Lektion 70. Motivera team med uppnåbara mål. Anna, hur motiverar du ditt team genom att sätta uppnåbara mål? Jag ser till att målen är specifika, mätbara, uppnåbara, relevanta och tidsbundna. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det hjälper till att upprätthålla fokus och ger en känsla av prestation. Det är viktigt att regelbundet kommunicera och stödja teamet för att nå sina mål. Genom att göra det skapar du ett motiverat och framgångsrikt team. Lektion 71. Mysig säng i ett pentry. Anna, har du någonsin bott i boende som har en bekväm säng i ett pentry? Ja, det är en bra poäng. Att ha ett pentry gör att vi kan laga våra egna måltider. Det är bekvämt och kan spara lite pengar på att äta ute. Absolut. Det är ett bra sätt att ha mer kontroll över våra matval när du reser. Lektion 72. Färgglada frukter från marknaden. Anna, när jag köper på marknaden får jag alltid en massa färgglada frukter. Det är en bra idé. Färgglada frukter är inte bara visuellt tilltalande utan också näringsrika. Verkligen. De ger en mängd olika vitaminer och mineraler för en hälsosam kost. Låt oss inte glömma att inkludera en rad frukter för att njuta av deras olika smaker och fördelar. Lektion 73. Glöm inte ditt pass. Anna, innan vi åker, glöm inte att ta med ditt pass. Självklart, det är i min väska. Jag dubbelkollar alltid innan jag reser. Det är viktigt att ha vår identifiering redo för en smidig resa. Absolut. Att ha alla nödvändiga dokument garanterar en problemfri upplevelse. Lektion 74.
har du en trädgård hemma? Anna, det är intressant. Har du en trädgård hemma? Ja, det gör jag. Jag tycker om att ta hand om mina växter och odla färska örter och grönsaker. Det är ett underbart sätt att få kontakt med naturen och få tillgång till hemodlade produkter. Det är tillfredsställande och givande att se frukterna av mitt arbete i trädgården. Lektion 75. Att bo på ett mysigt bed and breakfast. Anna, när det gäller boende, föredrar du att bo i ett mysigt bed and breakfast? Ja, det gör jag. Det ger en mer intim och personlig upplevelse. Det är trevligt att ha en bekväm och välkomnande plats att koppla av efter en lång dag. Definitivt. Det ger en hemtrevlig touch till vår reseupplevelse. Lektion 76. Vacker destination. Anna, jag besökte nyligen en vacker destination. Det var en fantastisk upplevelse. Det är underbart att höra. Skulle du rekommendera denna destination till andra? Absolut. Landskapet var hisnande och det fanns gott om aktiviteter att njuta av. Jag kommer definitivt att lägga till den på min reselista. Tack för rekommendationen. Lektion 77. Efterfrågans priselasticitet. Anna, har du någonsin studerat begreppet priselasticitet i efterfrågan? Ja, det är ett intressant ämne. Det mäter efterfrågans lyhördhet för prisförändringar. Det stämmer. Det hjälper företag att förstå hur konsumenterna kommer att reagera på prisförändringar. Det är viktigt för företag att överväga priselasticitet när de fastställer prisstrategier. Lektion 78. Svara på intervjufrågor. Anna, jag har en jobbintervju på gång. Några råd för att svara på intervjufrågor. Absolut. Se till att du noggrant undersöker företaget i förväg. Det är en bra poäng. Det visar ditt intresse och hjälper dig att skräddarsy dina svar. Också, öva vanliga intervjufrågor för att känna dig mer självsäker och förberedd. Lektion 79. Oroa mig för mitt fysiska utseende. Anna, jag oroar mig ibland för mitt fysiska utseende. Känner du någonsin samma sak? Hej, John. Det är naturligt att ha oro, men det är viktigt att fokusera på självacceptans. Det är sant. Det är viktigt att prioritera vårt mentala och emotionella välbefinnande. Absolut. Kom ihåg att sann skönhet kommer inifrån. Lektion 80. Hantera konflikter snabbt. Anna, när det gäller kommunikation, hur hanterar du konflikter snabbt? Kommunikation är nyckeln. Jag tror på att hantera konflikter öppet och ärligt. Det är viktigt. Det hjälper till att förhindra missförstånd från att eskalera. Håller med. Och när vi talar om att ta itu med frågor snabbt, hur kommer vår strategi att vara för riskhantering? Vi bör identifiera potentiella risker, bedöma deras inverkan och utveckla begränsningsplaner. Det låter som ett proaktivt och effektivt tillvägagångssätt för riskhantering.